man tar ner Mega Charizard, den svarta. Alltså, jag tog det X, Mega Charizard X. På tre konto. Väderspelet Party Crowley. Det är väderbost på Rock och Normal. Charizard X, Mega Charizard X. Eldtyp och Draken-typ. Så stentyp, dräken-typ och vatten är bra mot det. Tre kontor bästa. Mycket salsa i. Jag tog den enkel med tre kontor. Nu var det över 100 någonting sekunder kvar. Vi ska se nu vad jag finner på i och x. X verkar vara lite svårare än i. Svarta Charizard är svårare än orange Charizard. Nu är det boost på sten. Därför är det bra att använda sten lite. Och den orangea ska ni använda sten mot den. Ni märker salsa i den orangea salsa. Använd sten då där den är mycket snabbare. Om ni använder vatten eller någonting annat. Yes, det blir 100%. Det är inte bättre. Vi gjorde bara ett lag i förra. Tiden tog det som gick slut så hade jag inte tid i det lag. Det ligger där och kör rätt. Snälla, bli rätt. Jag måste bli rätt innan 140. Snälla. Snälla, vi är upp innan 140. Nej, det verkar vara svårare. Sitta till mig och till. Den orangea skulle ha dött nu. 120 den dog. Nej, det blir inte rätt än. Den dog. Lagen dog. Så gå in med vad som händer. Jag har ingen tid att se. Efter. Ja, det blir rätt innan 120. Nej, draken borde inte använda. Det är skräp. Nu följer de andra. Borde använda vatten eller sten igen. Over hit, den har L, så... Kom igen, dö innan 60. Kom igen, dö innan 60. Yes, den dog innan 60. Ja, vi ska se hur bra den är. Ja, innan man fångar det blir orange, vanliga Charizard. Från Mega Charizard blir vanligt för att fånga. Sen måste man samla 200 candy för att kunna utveckla den. Och den candy får man bara från Ray. Vi ska se hur man candy är. 35 bara, på grund av det tog lång tid. Okej, då kör vi. Hoppas. Nej, det var skräp. Det ska vara 16.53 om jag inte minns det.
Ananas, om ni fångar maten på den ras, om ni fångar maten banan. Efter banan på den ras. Ska visa, den här dåligt. Okej, jättedåligt väder, spelet där. Tack för att ni kollade.